Ja, nu ska vi prata om opera och bakverk. Och en som verkligen förde ihop de här två läckerheterna får man säga, det är ju Rickard Söderberg. Så här såg det ut när han bakade i programmet Hela kändis-Sverige bakar. Det var faktiskt första programmet, vad var det där, ett hårstrå? Såg det en fluga jag räddade till livet. En fluga som räddade livet. Men däremot så är det så att det här var första programmet, men det ledde så småningom till en seger faktiskt. Och det här var faktiskt det första bakverket. En Pride-tårta är fantastisk. Välkommen hit, Rickard Söderberg. Tack, som nu har kommit ut med en bok som... Det var sån här Salvador Dalí-mustasch där. Oh, vilken komplimang! Ja. Ja. Men det är opera och bakverk, ja, som du tycker hör ihop. Mina två passioner. Det är dina två passioner. Ja, så är det, ja, verkligen. Vad är det som har lett in på det här då? Alltså, båda är njutningssaker. Mm. Att lyssna på opera eller att äta något riktigt gott. Mm. Och det, att unna sig den njutningen ibland i en allt kargare och kyligare värld, det är det jag känner är. Går du och köper på konditori eller står du, ja, hemma? Ja, det händer också. Jag både köper ibland och bakar ibland. Och... Mm. För det här att göra det där är ju någonting som, det är dofterna och det är... Du vet när gäster kommer hem, man behöver inte göra något, ja, avancerat så här. Man kan göra bara en enkel sockerkaka för att någon har känt att man har lagt ner några sekunder på att man kommer. Du har lite favoriter här och det som utmärker alltihopa på bordet är färg. Ja. Nej, men det är ju lustfyllt om vi då ska sjunga samtidigt och man ska njuta gommen och då ska ögat också få lov att njuta. Det ser ganska enkelt ut så här. Är det det? Eller är det bara, ja, som det ser, nej, ut? Grejen är att det jag är ju ingen proffsbagare. Jag är bara en riktigt glad bagare. Mm. Så att, jag tänker att man gör något enkelt så pimpar man det så att det blir, ja, vackert. Ja, just det. Det är det som är grejen, att man måste lägga ner lite möda på det. Ja, och våga kasta sig ut för hur det borde och ska se ut. Du, en av dina favoriter är ju både i opera och bakverk i Tosca. För det har du där. Vi kanske ska berätta för de som inte vet vad en Tosca är. Alltså Tosca, det är ju framför allt det här Tosca, det här knäckiga mandel- och nöttäcket ovanpå. Det är ju det som är... Och botten är... Ja, botten har vi en slags mandel- och massarinbotten. Så det är bara... Nej, men det är allt som jag älskar med kakor. Och operan Tosca är allt som jag älskar med opera. Mm. Till och med Toscas stora aria intatuerad på armen. Ja, det, och du lovade mig lite att du skulle göra någon liten smakprov. Ja, men då sjunger vi Toscas bön då. Ja. Mm. Vi sidarte, vi sidamoren. Och om vi ska vara lite folkbildande, vad var det ur operan som du... Detta är Toscas bön. Hon säger att jag har levt för konsten och jag har levt för kärleken. Mm. Så det är mitt credo i livet. Mm. Du, det här att man för samman olika konstarter. Jag tycker att man skulle ha mycket mer opera på när man lagar mat. Jag tycker det är så inspirerande. Ja, för att det är någonting med det här pampiga, stora. Och alltså opera är ju larger than life. Och, ja. Och då vågar man också kanske kasta sig ut i smaker och i... testa nya saker. Det här att det blev en bok då. Vad har du, nu har du tagit in några favoriter här. Det är chokladmuffins. Choklad och skogsvärldsmuffin och makroner. Nu detta är finmakroner i boken. Jag har både finmakroner och liksom fulmakroner. Snabbmakaroner. Nej, men många av recepten är så här. Det är mammas och mormors recept. Och varje gång jag skulle baka dem säger så här. Jag måste ringa mamma och hon får skicka över. Så tänkte jag skulle behöva dem samlade hemma. Ja. Så nu har jag gjort det. Och den här är naturligtvis med också. Såklart. Men det är en ganska avancerad tårta, eller hur? Den tar tid. Det är inte så svårt, men det är mycket disk. Är det karamellfärg? Eller vad? Ja, det är olika typer av karamellfärg. Mm. Mer sockerkaka som du... Ja, precis. Så det är inte så svårt, men det tar sin tid. Du, några som är enkla. Vet du, jag älskar ju kladdkaka. Oh. Och jag experimenterar ju jättemycket med det. Ja, vad gör du då? Jo, men då gör jag så här att jag har inte den inne i... 20 minuter som ofta, så knappt 10 minuter. Och den ska rinna. Sen är rinna när den kommer ut. Ja. Nästan som och gör du en fondant. Med kakao eller med riktig mycket choklad? Mycket kakao, och så lägger jag, när den kommer ut alldeles varm, så lägger jag på några chokladbitar. Mm. Sen har jag flingsalt på. Och ibland har jag chili i smeten. Du är en riktig njutningsperson, hör jag. Nu kan du gå hem och prova. Och alla bara undrar, vad är det här? Ja, det är superenkelt. Ja, den är jätteenkel.
Men det behöver inte vara avancerat för att det ska vara gott. Nej. Det är det som är. Men du, någon annan favorit? Sockerkaka är faktiskt inte min favorit, men du gör väldigt mycket roliga grejer med sockerkaka. Ja, nej, men en sockerkaka i sig är inte så kul, men du vet, kan man hälla på lite några droppar, någon konjak som man gillar kanske, så lite bär till och en god kopp kaffe. Och framför allt, oavsett vad man äter, så är det ju det här som är det viktiga. Mm. Det är ju samtalet. Så då kan man äta vilken torr sockerkaka men som helst. Men jag tycker problemet med den är att den ofta blir torr. Har du något knep? Nej, ja, man ska äta upp hela med en gång. Det är det, va? Ja, den blir efter två dagar blir det ju torr. Det är, liksom... det är bara att ta den direkt. Ja. Ja. Det här ser ut som någon slags... Det här är ju mousse. Mousse är lite, då liksom är lite mer avancerat. Då börjar vi närma oss mer sånt som man får... Ska börja kolla och kontrollera temperaturer och kanske lite noggrannare med mått och sånt. När man slänger ihop såna här grejer, då kan man bara mösa i det man gillar. För mousse är ju ändå så att man kan använda med väldigt mycket bär och... Absolut. Och sen in i frysen. Är det inte det lite man kan, ganska enkelt? Jo, egentligen är det ganska enkelt. Och man kan äta dem när de liksom är frusna redan. Så lite knastriga nästan. Ja, just, och att använda sig av bär, och jag menar bara... Är du uppväxt alltså med mamma och mormor som både sjunger dina föräldrar också? Nej, det gör de inte alls. Det är bara du som har tagit det. Men däremot fick jag vara med i köket. Du kanske sjöng åt dem. Du fick vara med i köket. Ja, men alltså, du vet, slicka bunken redan från när jag var riktigt liten. Mm. Den är så härlig den här, för den är verkligen full av färg och... häftiga bilder från opera. Tycker du att operan har kommit ut till folket idag mer än det hade när du började? Du är ju en av dem som verkligen har gjort så att den har kommit ut till en större publik. Ja, alltså, jag tänker nog att trösklarna för att ta sig till operan är lite lägre, även om det fortfarande finns. Det är ju så konstigt, för det är så starka dramer som vem som helst kan relatera till. Men vet du, jag tror att många tror att man måste kunna en massa för att gå till operan, istället för bara gå dit och njuta, som är dagens ord. Är Puccini och La Bohème en sån här inkörsport? Ja, utan tvekan. För då sitter man bara och gråter direkt. Ja, det gör man. Mm. Och det är enkel musik och den är inte så lång. Nej. Så det är liksom bra. Så man kan börja med det om man inte är en opera. Är någon annan tips du har för den som vill som är nybörjare eller opera? Alltså, gå in på någon musiksajt på nätet eller YouTube eller vad som helst och bara börja lyssna. Mm. Och man behöver inte kunna, man behöver bara njuta. Mm. Din egen favorit, ser man nästan vilken det är, va? Ja, Birgit här. Hon är lite hår i ansiktet. Birgit Nilsson. Och Callas och Garland och Shirley MacLaine. Det är mina muser som jag klär mig i. Och noterna till Toscas person. Härligt, tack. Vi lägger ut din bok också för de som är sugna. Tack snälla Malou.